ni ska bara veta vad den här mamman ska unna sig nu. Ni ska bara veta vart jag är på väg. Klockan 8:30 en lördag morgon. Vart är Klara på väg? Och inte till Uber, för den är inte här. Jo, där. Alltså om ni bara visste vart jag var på väg nu, då hade ni känt så här, fy fan vad sjuk jag är. Och fy fan vad sjuk jag är. Jag kan säga så här, jag är på väg till ett helt otroligt ställe. För den här mamman, hon ska unna sig. Nu åker vi. Nu kan jag säga att nu ska jag berätta vad jag hade för underbar morgon. Jag visar inget därifrån, för jag kan säga så här: jag checkade ut, jag la undan mobilen och jag kände så här: om Ivy ringer, jag svarar inte. Om John ringer, jag svarar inte. Om någon ringer, jag svarar inte. För vet ni vad den här mamman har gjort den här fantastiska förmiddagen? Jo, jag unnar mig själv en och en halv timmes lång, härlig, oljad massage på Grand Hotel. Den jag bjöd dig på. Va? Den jag bjöd dig på. Var det den? Den du bjöd mig på? 100%. Var det du som bjöd? 100%. Nej, faktiskt inte. Den här unnade jag faktiskt mig själv. Men vet du vad, älskling? Det är sådana presenter man uppskattar som mamma nu. Att få komma iväg lite ensam, få lite egen tid. Och få bara få ta hand om sig själv. Nej, men alltså jag kan säga att det har varit så underbart. Alltså jag låg där och kände så här, alltså mitt liv är nu komplett. Och när jag väl kom hem så kände jag så här: vill Ivy med mig någonting? Jag kommer fortfarande inte svara. Vill John med någonting? Jag kommer fortfarande inte svara. Men det släppte ganska snabbt och så svarade jag. Eller hur? Ja, nu har du sagt det. Jag tror att de också har hört det. Ivy sover nu i vagnen. För att nu ska vi gå och äta brunch. Vi i alla fall bestämde oss för, först tänkte vi så här: ska vi gå till Fix Café? Och sen sa vi så här: nej, vi ska prova ett nytt ställe. Som en kompis med mig var på häromdagen och sa att det var faktiskt jättegod brunch. Det är typ, vad heter det? Slim Petit? Le Petit. Så vi ska i alla fall gå dit, käka lite brunch nu. Möta upp Johns kompis Amon som också ska hänga med, vilket är mysigt. Men nu hoppas vi först att Ivy sover hela promenaden, för det här blir hennes nap. Så vet ni vad? Välkommen till nya vlogg och nu går vi mot brunch. Underbar dag. Men alltså på tal om det här med massagen, det här ska jag unna mig oftare. Dock, massage på Grand är så fucking dyrt. Jag tror fan jag betalade 2,4 för en och en halv timme. Så att det här blir ju bara en gång per år. Det blir inte oftare. Men jag ska försöka hitta något så här billigt ställe typ nedanför oss. Jag vet att Kinsa brukar gå till något ställe som heter typ så här Mysiga Grodan eller något sånt där, som ligger i Vasastan. Jag har ingen aning om vad det är, liksom, om stället är bra eller någonting. Men jag vet att hon brukar gå dit och då är typ en massage kanske 500 spänn. Vilket är mer jävla rimligt. Men nu unnar jag mig själv det här för att jag kände att jag ville vara på spat. Det var inte bara massagen utan en hel upplevelse. Så jag ville skämma bort mig själv lite. Men som sagt, det blir nog Mysiga Grodan framöver. Eller Gosiga Grodan eller någonting sånt där heter den. Men det är något med grodan och mysigt. Så det är nog där ni kommer hitta mig framöver. För det här håller inte. Men mysigt var det. För fan vad trevligt. Och nu är jag så jävla hungrig. Alltså jag är så hungrig. Så det ska bli så jävla gott med brunch. Men som sagt, ingen av oss har varit här innan. Så vi får se om vi tycker att det är nice eller inte. Men när jag kollade deras... jag gick in nu på deras Instagram. Så var det ändå så här typ äggröra. Och det som min kompis tog när hon var där. Det var typ så här en macka med äggröra. Grönsaker. Den såg skitgod ut. Och jag är så jävla hungrig. Så snart framme, men nu är vi i alla fall över, vi har gått över bron från Vasastan till Kungsholmen, så nu är vi på Kungsholmens sidan. Så nu ska vi bara ner mot vattnet, Norrmärastrand, och det är där den ska vara. Du har mig.
jag är tillbaka med ett samarbete tillsammans med Rönnisch, vilket jag tycker är jätteroligt. För den här gången ska jag visa upp så fina plagg, både nu för hösten och vintern. Och jag tänkte börja med min favorita look, med min favoritfärg, brun. Men innan vi gör det så vill jag självklart dela med mig av min kod som är Klara25. Just nu får ni 25% rabatt på rönnisch.com. Och den här koden gäller till den 1 november. Nu kan ni komma närmare så tar ni en titt på den här looken. Här har vi som sagt min absoluta favoritlook. Jag älskar färgen. Passar absolut jättebra om ni kör högintensiv träning. Jag tycker även reflexdetaljerna är en snygg detalj, men också en bra detalj. Och sen som ni ser här så har den även dragkedja nere vid benslutet. Och jag har storlek small i de här tightsen. Här har vi verkligen en topp som ni kan använda lika väl vid promenader, men även vid högintensiva aktiviteter. För det är verkligen en topp som sitter på plats. Och jag älskar också att det finns elastiska justerbara band. Och i den här toppen har jag storlek medium. Här har vi en sån här tröja som jag älskar. En lite oversized tröja som jag valde i en beige fin färg. Och den här tröjan har jag valt att ha en storlek large för att få en lite mer oversized look. Nu har jag fixat jackan till er som funkar på alla barnvagnspromenader. Har ni inte barn, ni kanske har hund, ni kanske bara vill gå ut och ta en liten kvällspromenad eller vad det än är, men kylan är på väg och då vill man ha en varm jacka. Det som är fett med den här jackan är att den är tillverkad i 100% återvunnen polyester. Det tycker jag är skitfett. Den är vattentålig upp till 10 000 mm och den är vindtålig också, vilket är väldigt, väldigt viktigt. Och jag älskar ju att det är en stor luva. En hög sån här så att man verkligen kan liksom mysa ner sig och inte frysa. Och sen älskar jag de här halvvantarna, eller vad man säger, där man stoppar in tummarna. Jag tycker att det är helt, helt perfekt. Och det är en snygg brun färg. Och jag har storlek small på den här jackan. Och jag skulle säga att de är helt normala i storlek. Och sen har vi den här fantastiska jackan som är väldigt tunn, men den passar perfekt just den här årstiden. Och den här är också skön att ha under era liksom ytterjackor sen om ni vill ha lite extra värme. Den här jackan är tillverkad av 70% återvunnen polyester, vilket också är skitfett. Alltså jag älskar det här. Och sen gillar jag den har fickor fram så den är enkel att ha på promenaden. Bara lägga nycklarna i och sen är ni redo att gå en härlig promenad. Jag ska visa ett plagg som jag älskar att ha till den här för att få den här perfekta liksom värmen nu för vädret som är just nu. Här har vi en sån här fantastisk väst som jag kommer leva i nu. Den är tillverkad i 100% återvunnen polyester, vilket är skitnice. Och den är också vattentät upp till 10 000 mm. Och den är även vindtålig. Och den här är normal i passformen. Jag har storlek small. Men låt oss även prata om de här tightsen. De är faktiskt tillverkade i 77% återvunnen polyester, vilket också är återigen otroligt. Och det jag gillar med de här tightsen är att de är väldigt simpla, enkla svarta tights. Det finns en liten sidoficka här på sidan om ni vill stoppa i mobilen. Och i de här tightsen har jag storlek small. Här har vi ett par fodrade tights. Hur fett är inte det här? Om man ändå vill ha tights på sig men ändå vill känna sig varm. Och det som också är jävligt nice med de här byxorna, det är den här dragskon i linningen. Så att där kan ni även lätt justera er storlek. Som ni ser så har den även sidoficka på sidan. Och även de här tightsen är i en hög midja. Och vet ni vad, jag sa förut att jag har hittat jackan för er när det kommer till långa promenader nu i vinter. Vi har även självklart den här också, som täcker liksom även knäna. Hur skönt är inte det när det blir snöstorm ute? Helt fantastisk jacka som jag har i storlek small. Och innan vi avslutar nu så glöm nu inte min kod Klara25 som alltså ger er nu 25% rabatt till och med den 1 november på rönnisch.com. Så, nu har vi faktiskt brunchat. Alltså jag är så jävla mätt nu. Ja, det var dig jag pratade med. Alltså, det är så ofta jag kan prata och John bara, vadå? Jag bara, ja det är bara du och jag här. Vem tror du att jag pratar med? Han där borta. Du vet att hjärnan filtrerar information. Ja, det viktiga och det oviktiga. Och det som jag är, det är mer bara oviktigt. Nej, det har ju inte sagt. Är det liksom mest tjat? Hej, jag vet inte. Jag måste prata med hjärnan. Bara filtrerar du den här informationen? Och din hjärna verkar känna så här. Skräppost. Är det det om? Ja, nu pratar jag med dig igen. Den börjar filtrera igen. Lyssnar du på mig nu? Lyssnar du på mig nu? Eller nej, du går igen. Ja, hej då.
Hej då, John. Alltså jag börjar komma på mer och mer att du lyssnar på det du vill lyssna på. Det är just det som är problemet. Nej, ett filter fungerar så att allt onödigt stannar utanför det och allt nödvändigt kommer in. Så du menar att det är allt jag... Allt jag får ur den här munnen är onödigt, eller? Nej, du har vissa guldklimpar ibland alltså. Vissa? Bara, ja. Men bara vissa? Bara vissa. Ibland. På torsdagar. Ha? På torsdagar? Ja. Så fredag, lördag, söndag, måndag, tisdag, onsdag. Men torsdagar funkar? Torsdagar funkar. Åh, herregud. Idag har du fått dispens till söndag. Tyst bara. Ja, nu ska vi i alla fall hem och... Vet du vad? Nu pratar inte jag med dig, jag pratar med er. Nu ska vi i alla fall hem för att humlan kommer förbi, ovanligt. Humlan kommer förbi och vi ska typ laga middag ihop. Hemma? Va? Kan hon inte stanna hemma? Kan inte hon stanna hemma hos sig? Nej, men hon ville komma förbi. Nej, jag skojar. Humlan är ja, snäll. Humlan är som en i familjen. Så vi, kan du snälla, när jag inte pratar med dig, kolla. Du gillar spel, älskling. När jag inte vill vara med dig och inte prata med dig, då vill du prata med mig. Toxic traits. Alltså, märker ni vad han håller på med? Alltså, nu vill han plötsligt prata väldigt mycket. Men när jag pratar med honom, då ska han spela svår och vara så här, vad vill du? Benny var ute igår i alla fall. Benny var live. Okej, okay. Det var ingen som har frågat. Den uppdaterade in på live. Okej, okay. Det var ingen som frågade. Åt jävla massa god mat. Okej. Okay. Amon Murphy. Som precis som jag brunchar. Exakt, stämmer. Och så vet, Amon har fyllt år. Och jag bara, har ni köpt något live? Han bara, ja. Jag bara, vad har ni köpt? Han ska få lite pengar att spendera på tv-spelet. Jag bara, nej, herregud, ni är verkligen 15 år. Grejen är såhär, Amon är största gamer, nörd. Och han slösar pengar på att köpa sådana här som han lägger in i spelet så han kan köpa bättre stats och grejer. Och då vi visste att han skulle uppskatta, okej, men vi ger dig para som du kan lägga in där och köpa, så går det inte från dina egna para. Så vi, det vill säga, det är likadant, jag brukar ge det till Ian när han förlorar också. Jag bara, här Ian har du 200 kronor att spendera på gubbar på tv-spel. Ja. Det är ungefär samma grej. Ni är ungefär lika gamla som Ian. Du måste lägga på några nollor. Ni har typ 150 kronor. Nej, du vet han över 1000. Nej. I låtsaspengar som man bara ska spendera på ett låtsaspel. Nej, det är riktiga pengar som man ska... Jo, men på ett låtsaspel. Som han gillar, exakt. Killar alltså. Alltså antingen är det en killgrej eller är det en tonårsgrej. Jag vet inte, men vad det än är, jag är absolut livrädd. John, öppna dörren. Öppna dörren. John, kan du öppna dörren? Nej. Okej. Har du glömt att vi har städat? Va? Vi har städat för er. Åh nej. Vi öppnar dörren. Nej, men sluta. Nej. Men vadå, kolla om det är fritt först. Nej. Är de där? Men du klämmer. Aj, vi är snälla. Nej, det är bra. Kom. Ta smällen för oss båda. Va? Ta smällen för oss båda. Du kan komma, John, det är ingen här, det är bara jag. Och jag älskar att Ivy är västen du puttar upp först. Det var städa i föreningen och jag hade verkligen skrivit upp det idag i vår kalender. Sen nu när vi står här vid dörren, det är då John bara, helvete, vi har ju för fan städa idag. Och du vet, det är så pinsamt i föreningen när alla står och hjälper till, tar in alla trädgårdsmöbler och allt som är där. Och så har man glömt, och så är man de som bara, hej hej, och så har man inte hjälpt till. Alltså jag tycker det är så pinsamt. Det där var lite jobbigt kan jag säga. Men nu ska vi faktiskt hemåt. Och som sagt, och så väntar vi in humlan och så får vi se vad vi äter till middag. Antingen lagar vi någonting eller beställer vi någonting. Jag hade absolut kunnat äta kycklingkebab, men John verkar ju vara trött på det. Och humlan äter inte kyckling, så jag vet inte hur lovande det känns. Vi får se helt enkelt, men idag vill jag typ ha marängsviss igen. Marängsviss eller frödingen kladdkaka. Eller en glassbåt. Men det är ju givet, det är alltid glassbåt oavsett vad det andra blir. Men ja, först åker vi uppåt. Vill du ha 50 000? Följer. 50 000 följare. På tal om pengar, humla, vet du vad jag gjorde idag? Nej. Gick och köpte en ny mobil. Vill du veta vad en ny mobil kostar idag? Nej. 24 000 har jag betalat för den där jävla telefonen. Men jag tog en terabyte. För att jag har 512 min idag. Och den är proppad, den är full. Varför kör du inte iCloud? Ja, och vet du, jag hörde om det sen. Bara, men vadå, varför kör du inte iCloud? Och jag bara,
Men vadå, den är ju också full. Man bara, du kan ju köpa mer minne där. Gud. Ja, så jag måste kolla om det går att lämna tillbaka och byta den här telefonen. För det här går inte längre. Humlan är här, by the way. Och nu säger Humlan att hon vill ha 50 000 också. Vet du vad, Humlan, nu blir jag stressad av alla utgifter. Varför ska du ha 50 000? 50 000 följare på Instagram. Jag vill ha 50 000 följare på Instagram. Så jag tar på allvar. Ja, hon vill bli tagen på allvar, kvinnan. Jag vill inte ha en skugga av Tommy AB. Nej, jag fattar. Så om ni vill gå in och ge de här 50 000 följarna till Humlan så kan ni gå in och göra vad det. Vad händer då? Ja, vad ska du göra då? Klä dig naken live. Du håller en live där du strippar. Ja. Kan inte snälla säga det. Jaha. Om de följer dig, kan du inte hålla en live då där du strippar? Nej, men strippa kommer jag aldrig göra. Men vi kan göra något roligt. Tråkigt. Jag otippade grejer. Jag kan ha på fallskärm. Varför ska jag bli inräknad i allting? Det är likadant när John ska göra något. Du kan säga att du kan göra det här. Men de kommer tycka att det är roligt att se dig göra det. Det är det som är grejen. Jag hoppar absolut inte fallskärm och riskerar mitt liv när jag är Ivy. Absolut inte. Det låter som en riktigt dum grej. En riktigt dum grej. Det låter som en riktig tant. Ja, men jag är ju en tant. När ska vi alla förstå? Snälla. Nu blev det i alla fall som jag önskade. De gick med på det här. Så nu ska jag göra kycklingkebab till mig och Johnny Boy. Igen. Och sen, igen. Och sen blir det halloumi kebab till Humlan. För hon äter ju inte kyckling. Så let's fucking cook. Jag kan dock säga att pitabröden är så mycket godare, men det som är bra med de här, som jag sa, det är att man får i mer. Det är därför, men pitabröden, mycket godare. Okej, okay, jag kör ju på den här. När de gör den här. Men vad fan? Men så alltså, jag slår på dig. Vad fan håller ni på med? Ni kommer från ingenstans. Vet du vad man ska göra? Man ska ge hela vatten i munnen, så ska man sitta så här ska man sitta. Och då ska man slå här. Nej, inte så hårt, det kommer som en hårda. Shh, mitt barn vaknar. Aj! Aj, klar. Aj! Han slår hårt, vill jag bara säga. Alltså jag ska bli riktigt med vatten. Det är jättekul att spruta mig i vatten om man vill hålla sig. Gud vad äckligt. Ja, nu ska vi äta. Kan ni sluta där? Nej. Han ska ha en till. Ja, för hur det brann rumpan då? Hjälp! Han är så busig, han känner så här. Är det kvinnomisshandel eller är det inte kvinnomisshandel? Oj! Han slår på handen. Jag slår inte på handen. Nej, men den var tjock. Vill du inte lägga med? Toppen, tack. Jag vill äta faktiskt. Men jag vill inte ha det här brödet, det är inte så mycket kvar av det. Men vad gör du här? Nu tar jag mat. Men alltså. Ja, varsågod, komma. Sorry. Man tar både den här kebabsåsen först. Jag har inte fattat varför, jag sa att de smakar samma. Nej. Sen tar man den här vitlökssåsen också. Så att man har båda. Så, och sen är det sallad. Hallå, hur känns det för er om jag lämnar er i 6 veckor? Ni saknar mig. Ja, vad tråkigt. Du, jag tycker alltså, det är jättetråkigt. Han ber om. Nej, men han ber om stryk. Men jag tycker det är jättetråkigt. Ja, det ska jag säga. Överleva utan mig. Humlan åker nu 6 veckor till Spanien. Och jag tycker inte det känns okej alls. Dock så pratade vi om att ni skulle komma ner. Men det blev ju fel timing typ. Jo, tack. Humlan, det är tråkigt. Du har det så svårt. 6 veckor i Spanien. Ska vi börja om det här med vem som har det svårt, John? Värme och sol. Ska vi verkligen börja där? Ja, det förlorar. Du hade förlorat. Alltså de här är som 2 syskon. Så fort Humlan kommer in på dörren så börjar John med sin mobbningsgrej. Och Humlan mobbar tillbaka. Nej, ni mobbar tillbaka varandra. Så här är det, Humlan startar. Men Benny avslutar.
det bara blir. Hon lägger pik så börjar alltså småreta. Det är så bullshit egentligen. Humlan. Nej, vilken min gav du mig när jag kom in, kommer du ihåg? Ja, men, vad gjorde han? Men du började i telefon tidigare idag. Du började ju. Du började. Det var ju du som började. Du var det här med han? Tungan. Det var du som började. Det var exakt det här jag menade. Jag frågade hur hade ni det igår? Så började jag mot det. Det är det här jag menar. Extremt toxic. Vi tar med såsen till bok. Det här jag menar, man kan inte ens äta nu för tiden. Nej, men jag vet till och med min Pepsi Max är en hållare. Skål. Nu kommer snart väcka vårt barn. Hon drar, man märker att hon inte har barn. Drar stolen längs golvet. Skryker någon form tortilla på ansiktet. Ingen hänsyn. Alltså, John och jag har ju lärt oss att såhär... Silence! Du vet, om jag skriker för att John retar mig eller någonting, då är jag bara så här. Förstår du? Då vet man att det betyder hell. Mm, baby. Du börjar träna. Mm. Menar du det där? Ja, du måste börja träna tills när du får dina egna barn. Eller tänkte du säga att du var barnflicka? Nej, nu skrapar jag någonstans igen. Är det nacken? Högra sidan. John har ju börjat så här. Humlan, när John snackar bullshit, då gör humlan ofta så här. Och då säger John. Skaver det eller? Skaver det eller? Nacken eller? Men humlan snackar skit, så jag måste säga till henne. Hey. Sanningar här bara. Alltså alla ni som tittar vet ju att det är jag som är offret av mobbning. Det är exakt vad mobbare har sagt. Jag vill bara säga en grej, ni två är precis lika mycket, båda två, fast från olika håll. Ni jämpar. Brumma. Mm. Och jag, jag är bara perfekt. Nej, och vet du vad du gör? Du sitter på sidan och så spär du på, du triggar honom så han ska kaxa med dig, så triggar mig bara. John gör det här, ja. Toppen. Mm. Så du... Lite kryddare. Du händer lite tändvätska på elden, förstår du? Nej nu. Mm, jag är lite chitster. Ja. Skål henne! Såhär du, John, se till henne så kan det hålla på. Ja, det är sant. Men vänta, går ni emot mig nu? Från 0 till 100? Så, nu har vi ätit upp. Humlan sitter och avslutar sin glassbåt. Jag har redan avslutat min. Och vi sitter nu och kollar på Too Hot to Handle. Det finns ett par som heter Louis. Mm. Ja, Louis och Christine. Mm. Alltså de här två, det är två kåtbockar som hela tiden de pratar med varandra och gör dem så här. Tell me more. Och så kommer han. Och så här. Inte. Och då det skulle komma han bara what more? More. I like what I hear. Alltså hade jag gjort som att John, så hade John sagt så här: har du något i tanden eller menar du att jag ska ha... Eller han hade trott att jag menar att han har något i tanden som ett litet tecken. Typ så här: John, du vet så här, du har ett pepparkorn mellan tanden. Hade jag börjat göra så här, bara, berätta mer Jan. Då hade jag gjort så här, vilken tand? Alltså, förlåt mig, men humlan, hade jag börjat bita mig i läppen. Det hade liksom inte funkat för mig om jag hade sagt så här. John, ska vi ligga? Då han bara liksom så här, är du hungrig eller? Nej, det blir inte bra. Men vi fortsätter kolla. Tell me more, I like when you talk about me. Vänta. Jag måste tända upp här så ni verkligen ser. Nu ska jag humla vara dem. Där var du, ja. Nu. Tell me more. I like when you tell about me. Det är helt enda fall. Bra engelska. Det går jättebra där. Vad var hon sa? Tell me about me. Ja, men just det. Nu. Okej, tagning 5. Hon spelar ju cool först. Det är det som är grejen. Ja, men alltså du ser också ut som att det är så här. Mamma, men mår du bra? Har nacken gått av? Nu håller du på med dina de här grejerna igen. Där sitter du nu. Men säg då, vadå? Hur såg jag ut? Men du såg det ut så här.
Alltså, hon är ganska snygg ändå, måste jag säga. Typ bara, du är inte. Okej. Nu är det honom. Jag gråter. Nu kommer jag köra. Vi kan inte ta det i halvår. Vänta nu. Nu har jag numlan. Tell me more, I like when you talk about me. Vänta, okej, vänta. Tagning 10. Sätt på en sån här drastisk, romantisk, sexy musik nu. Och nu är jag hon och du är han. Tell me more, I like when you talk about me. Nej men, du kan inte avbryta, jag är inne i en tagning. Tagning 11. Tell me more. Vad vill du nu då? Ja. Skit i honom. Tagning 12. Go. Action. Ja. Tell me more. I like. Men det tror jag gillar mig mer från den vinkeln. Tell me more. I like when you talk about me. Så men han gör ju... Du lite i läppen. What more do you want me to say? Ah, nu. What more do you want me to say? Just something. Nej, det här går inte. Åh, herregud. Vi fortsätter kolla. Men gud, vad snygga de är, de två. Ja, herregud, otroliga. Otroligt vacker bara. Du, humlan. Han är jävligt fint. Jo, tack. Nej, vet du vad John sa? John sa så jag bara, alltså, han är väldigt vacker att titta på. Då säger han så här, ja, alltså, han har okej drag alltså. Han bara... Bror, han är skitsnygg. Alltså, han stod här och bara, alltså, han har fina drag alltså. Han bara, wow. Alltså, han är fucking 10 av 10 gånger 10 miljoner, förstår du mig? Ja. Så du och jag är ju typ kär i honom. Ja, fast han är ju en sån här tonårskille. Ja. Som är en sån här på sig skit bara. Han är ju inget att ha. Men han är ju väldigt fin att titta på. Fast jag tycker han verkar ganska gullig nu på slutet. I början var det där är en sån här osäker kille. Som så här, han måste ändra sig själv först. Innan han kommer aldrig ändra sig för en tjej. Han måste växa upp. Han måste växa upp. Det är det som är grejen. Nu fortsätter vi kolla. Njuter av honom. Ja. Ja. Det här är klart. Men de ser inte. Goodbye.